Och där vi har vänt 0-2 till 3-1 mot Holland. När vi extasen var ett faktum. Vi var nere under Titanics, alltså botten på Titanic. Vi låg under när vi körde in i isberget och vattnet sipprade in. Där låg Sverige i EM-kvalet när det sipprade in i lyxdäcket och bara dränktes. Och sen bara simmade vi upp till ytan och hann ner i en livbåt när vi vände 0-2 till 3-2 mot Holland på Råsunda.